Då ska vi gå igenom rationella tal, kapitel 1. Hur man går om från blandad form till ren blockform eller från ren blockform till blandad form. Alltså båda vägarna ska vi gå igenom. Först tänkte jag visa här hur vi går om från ren bråkform. Ren bråkform betyder alltså att du har endast ett bråk och inga heltal. Men hur man går om från ren bråkform till blandad form. Här har jag bråk. Det här är en sjättedel av en hel cirkel, den här biten. Och här finns 7 stycken. Alltså allt som allt finns här 7 stycken sjättedelar. Och det här är alltså i ren bråkform. Alltid om du har täljaren större än nämnaren så går det att skriva om det i blandad form. Vad skulle det här motsvara i blandad form? Alltså hur många hela och hur många sjättedelar blir det kvar? Om jag placerar in de här bitarna i cirklar så blir 7 stycken sjättedelar. Blir som du ser en hel och sen blir det i den andra cirkeln så blir det en sjättedel kvar. Alltså det här är en hel och en sjättedel. Det vill säga om du dividerar 7 med 6 så går det en hel gång och resten blir 1. Om vi sen tittar från andra hållet, det vill säga från blandad form till ren bråkform. Här har jag 3 stycken cirklar, varav 2 stycken är hela och den sista är fylld till hälften. Det vill säga det här är 2 hela och en halv. Men om jag ska ändra om det här alltså till ren bråkform, alltså att det inte finns någonting helt, så fundera hur många halvor har jag här? Jo, jag har 1, 2, 3, 4, 5 stycken tvåondelar. Det vill säga 5 stycken halvor finns här, alltså 5 tvåondelar. Och hur man ska komma fram till det som står i täljaren? Från varje hel så kommer det 2 stycken, det vill säga 2 gånger 2, plus den här ena delen som finns här. Det vill säga som exempel. Hur du ska tänka om du har, om inte du har någon bild där till eller något material att jobba med, att hur du endast gör med bråken. Om du ska få omvandla från ren bråkform till blandad form. Hur många gånger går 4 i 15? Jo, det går 3 hela gånger. 3 gånger 4 är 12. Och då är resten av 15 då är 3. Så 3 fjärdedelar. Hur ska du omvandla 4 och en tredjedel till ren bråkform, alltså du inte har något helor? 4 gånger 3 gör du först. För varje hel så kommer det ju 3 stycken tredjedelar. Så hur många tredjedelar har du? Jo, 4 gånger 3 plus den här ena. Alltså 4 gånger 3 plus 1 blir 13, så 13 tredjedelar.